Vi är i Skåne hos min kompis Jonny som jag var och hälsade på för några år sedan. Han har en fantastisk bilsamling, en riktig biltok, och då hade han 3 stycken Måsvingemerser. En cab tror jag, 2 Måsvingar. Och nu har han en till. Och han sa, Bobo, kom ner och kolla, och det är klart jag ville göra det. John, alltså sist jag var här då hade du bara 3 stycken Mercedes 300 SL. Men nu har du blivit klar med en till. En till, ja. Berätta, vad är det för någonting då? Det är ju den värstingen. Ja. SLR. Och så kupé-varianten. Ja, du får visa. Vi går in och tittar. Här är jäklar. Du skvallrade ju lite om det sista, för då hade du karossen, men den var inte helt... Ja, det var väl bara karossen då, men vad den är tuff alltså. Ja. Jäklar. Med sidoblås och allting. Men hur ska vi kika? Står de andra här inne så vi kan ge lite bakgrund först? För att alla tittare blev ju alldeles tokiga när de såg inte 1, inte 2 utan 3. Och sen så har du ju då en Daytona där som står i för. Är det där någon kod eller? Ja, det är ett nytt. Jaha, en till överraskning. Ja, jag ska tända lampan. Ja. Jo, det är en kod. Vi tar den där. Så, lite bättre. Jösses. Men har du gjort den från botten upp också eller? Nej, den har jag inte gjort. Den har jag köpt som den är nu av en god vän. Okej. Som har haft den i många år, bara stått, va. Men berätta, är den... Det är ingen äkta kord alltså, Nej. utan det här är en Samco-kord. Okej. Och den är en licensbyggd bil. Okej. Alltså byggd i Europa? USA, den gjorde USA, ja. Och den gjorde 69-70 byggde de dessa 400 exemplar. Okej. Och detta är nummer 121. Och det står V8 och är några mäktiga piper ute. Vad är det för motor och chassi och så där? Hela chassit och drivlinan är Ford. Okej. Det är Mustang 69 Boss. Okej. Motor, växlar, Ford 9-tums bakaxel och alltihopa. Jäklar, så den ser ju ut som en riktigt snygg Cord Cabriolet, men med mycket modernare drivlina då. Ja, alltid. Det är servostyrning, elhissar och allt i dem. Ja, men den måste röra på sig bra då. Ja, den är. Det är trevligt. Och då kan vi väl avslöja, nu var det ju ett par år sedan som jag var här första gången och fick se dina fantastiska byggen. Vi kan väl, alltså först lite bakgrund, för du är ju ganska bra på det här med glasfiber får man ju ändå säga. Jag vet jag inte. Hurra! Bra. Det finns en bakgrund, för du har jobbat med det i många år. Ja, sedan 74, så det är en del år sedan. Ja. Och sen så sålde du bolaget och då fick du lite mer tid till bilhobbyn så att säga. Ja. Hur kom idén upp det här med att bygga egna Måsvingar? Det är en god vän till mig som bor nere i Monaco. Ja. Han är ju Mercedes-frälst. Det finns många som ser bara stjärnan ju. Ja. Och han sa det att jag har ju originalformarna ifrån de här bitarna. Ja. Och den här är ju gjutet på en svensk bil som är krockad 57 i Sverige redan. Okay. Och sen var det någon som reparerade den bilen och så göt de av den i formen. De formerna har vi haft i många, många år nu, va. Du kan få se dem så jag har dem, va. Ja. Och som har fortsatt, sen har han ju peppat mig hela tiden med plasten, va. Ja. Sen gick man i pension då för några år sedan och så tänkte jag, vi kör väl lite då. Ja. Och det blev vilken var den första du byggde? Det är denna. Det är den. Och i vilken ända började du då? Alltså vad är det Man för köper en Corvette har jag gjort, va. De är byggda på Corvette-chassi, C4. Ja. Allihopa. Så att det är ingenting med någon rörchassi och sådana saker, utan det är oerhört Corvette-chassi. Ja. Och det är väl lite praktiskt också, för den har glasfiberkaross också och en stabil platta liksom i botten. Ja, visst är det. Ja. Så att problemet är ju att hitta alla detaljer. Det kostar ju för fan hur mycket som helst vissa bitar. Bara rutramarna, det kostar 100 000 av de här jävla mextingsbitarna här. Ja. Och fantasier och allt. Ja. Men då när du hade gjort den första, gjorde du någonting annat då när du gjorde, eller gjorde du cabben? Nej, sen blev det den. Sen blev det den. Frun skulle göra en ju. Ja. Det sa de ju. Ja.
Och sen så blev det cabben. Sen hade ju Lars gjort en cab då själv, den är inte färdig nu faktiskt. Men han gjorde en cab, så sa han, du ska vi göra en cab nu när vi gjort en form. Ja. Och han har hittat en sån här bil i Östtyskland på sin tid. Okej. Alla ställen. Med Alltså en originalcab? med en Wartburg-motor i. En liten tvåtakts. Men i alla fall så han köpte ju den, tog hem till Sverige och de har gjutit av den där. Så sa jag bara att jag kan göra det, men vad gör vi med den här? Vi måste ju ha en rutram i den aluminium, va? Ja. Som funkar. Ja, men så att du kan låna min, sa han, kan du gjuta av den? Så han plockade av den på sin bil. Ja, men det gör vi sen då med rutan. Ja, men du kan köpa en av mig för jag har 4 stycken. Okej, då körde jag på där, va. Okej. Så fick du den, du vet nere i Ystad finns det ju ett gjuteri som gör klockor till kyrkor och sånt, va. Gjuter i malm och allt möjligt. Nej, det visste jag inte om. Wow. Ja, de gjorde den ramen till mig. Okej. Det är ju fantastiskt. Ja, så på den. Men alltså allting, jag kommer ihåg nu, för jag varje gång jag ser de här framlyserna så tänker jag att visst är det från Fenmars, alltså W211 eller så. Och det var väl nästan samma... Det enda som skiljer är ju att den här, den är rak här, va. Just det. Den går inte in så, va. Jag kunde inte hitta de bitarna alltså, som jag ville ha, va. Nej. Så att... Det blir bra. Men då har du alltså de här 3 fantastiskt vackra bilarna är alltså Corvette C4-chassis och 350 V8 och automater, de alla 3 också då. Ja. Och de alla funkar och går. Ja. Det gör de. Men då så hade när jag var här och gjorde det reportaget så sa jag, men kolla här, så fick jag se en kaross, men det berättade jag inte om då, för du bad mig inte göra det. Ja, det var det. Men vad var, och då hamnar vi ju här ute då. Det är ju Uhlenhauts kupén. Han var ju deras chefdesigner, han Rudolf Uhlenhaut. Ja. Okej. Han som ritade deras bilar. Så byggde han ju, det startade produktion på den här. Den har en rak 8 i denna. De andra har 6 ju. Just det. Det var ju riktigt racerbil. En rak 8 på. Och så kom ju Sterling Moss, han var en av deras tävlingsförare. Dit så sa han, vad fan är detta? Det ska inte vara tak på en racerbil. Han blev helt ställd så han sa stoppa produktionen. Det gjordes 2 bilar bara. Är det sant? Så det finns bara 2 stycken i original alltså. Och där, jag hann ju se lite här sidpiperna. Alltså det, jag har ju sett det på bild bara liksom att de så, den är ju otroligt tuff. Men det är Corvette C4 under här också. C4 på den också, ja visst är det. Men det är ju en jädra bil att komma i, för dörrarna är 100 mm kortare. Åh jäklar. Ja, men du har fått till det här också. Och, men hur, alltså för den här karossen, nu får jag springa emellan lite. Vad är det som skiljer den ifrån den vanliga måsvingen då? Det är ingenting som passar, alltså ingenting som stämmer på den. Nej, okej. Utan det är en helt egen? Helt egen bil. Ja. Den här bilen har ju inga såna här bak. Nej, bananer, va? Kallar de det för. Men jag satte på dem just för bakaxeln. Jag vill ju inte ändra på någonting på Corvette-chassit, va? För att den ska komma ut och täcka här. Just det. Gjorde den biten och det är ingen som vet om det. För nu vet de kanske. Men, ja. Men alltså... Och så detta är ju egentligen en Roadsterbil. Ja. SLR Roadster som Sterling Moss. Min kompis där, han har en av hans bilar, va? Oj, okej. Ja, har vi gjutit av. Wow. Så det är verkligen så detta taket har vi gjort. Skannat av med, alltså, man får inte leva, men vi har skannat av detta. Nej. Så har vi gjort formarna till detta. Så det finns ju inte, va. Men bakrutan då? Ja, den har jag. Framrutan har ju han Micke på Veteran fixat till mig. Jaha, okej. Så nu var han hämtade mallen till detta. Så han ska lämna till Finland nu, så vi ska göra en ny ruta här också. Ja, och då, alltså de gjuter glaset då på något sätt? De gör formar alltså. Så jag har gjort en mall i metall. Har jag gjort, va. Precis som jag gjorde framrutan, för vi vill se om det fungerar först. Ja. Och det var jättebra ju, så att... Men det är ju fantastiskt. Men du, sidepipesen här, är de aktiverade eller? Nej, det är de inte. Det går inte att ha det om man ska köra ut. Nej, just det. Så de måste väl gå ut bakom kupén och sådär. Precis som vanligt under. Ja.
problemet här det är ju det att värmepaketet på Corvetten ligger här i sidan. Alltihopa så kommer inte förbi där. Du får ta bort det kan du göra ju. Ja, nej men det är klart. Alltså det är ju härligt om den går att bruka liksom så. Men det är väl den enda, alltså det finns 2 stycken original då och så är det den här då. Eller ska du bygga har min någonting? kompis Lars också en på gång. Ja. Så vi samarbetar ju där då han vi med den här biten. Men du, jag ser här ligger det lite lyktglas och sådär. Vi skulle ha tagit då till Lars och spilt sådana. De här plasterna i plex. De kostade ju 3000 på sin tid där några år sedan. Men han gubben i Tyskland som gjorde dem. Han är borta. Jag vet inte om han dog eller vad. Ingen jäkel ville göra dem. Så jag har hållit på själv experimenterat här med detta skiten. Men hur har du fått till formar då? Alltså... Vi fick gjort en form i aluminium. Så det knackar. Och sen så har vi då gjort en bakomsug, en enkel historia där med dammsugarna. Först testar jag 2 mm. Men tittar du så ser du att den är inte bra i. Nej, den är lite kokt nästan. Ja. Men så tog jag 3 mm. Och då håller det. Och den är klar också. Början snart är färdig. Va? Det är bara idéer hur jag ska ha det. Men vad är det här för sorts plast? Alltså? Vad det kallar är ju akryl eller vad är det? Akryl, ja. Plexiglas, då vet folk vad det är. Det är ju ett namn, varumärke. Men det är akryl. Ja. Okej. Och vad är det för temperatur för att det ska smälta så man kan liksom gjuta över? Det ska väl ha en 125 grader. Ja, men då är det ju hanterbart. 12-15 minuter, sen har du 5-6 sekunder på det. Ut i ugnen sätter den på där och så ska det sugas igång. Så det är 2-mansjobb. Ja. Men det här blev ju supersnyggt. Men de här ser ju helt perfekta ut verkligen. Otroligt snyggt. Men samma sak här som med bilarna där inne. Att just hitta det här. Vad kommer... Ja, det har jag själv gjort alltihopa för det finns ju ingenting till den här bilen. Det finns ingenting. Men... Det enda som jag köpt är stjärnan, det är för modell A, nya modell A denna. Ja! Har rätt storlek. Okej. Så resten har jag gjort då va. Och vad har du jobbat i? Är det plast eller är det aluminium? Ja, det är metall de bitarna där ju. Ja. Och blinkersglasen här ser man också. Jo, det är ju Hellas grejer du vet. De använder ju det va. Man har ju inte själv egna Mercedes-grejer. Det är Hellas då samma som Honkojan till exempel. Wow. De är det... Ja, det är aluminiumbitar jag har fixat där. Ja. Och jag tänker när du gjuter det, alltså håller kaross, alltså om man då tänker att du har en platta stående så här från Corvetten med liksom bakaxel och motor och låda och allting. Behövs det någon mer uppstyrning när du monterar karossen eller bär den själv eller behöver du någon rör inuti? Den har ju här i störtbåge denna. Ja. I och med att det är kupén, den går Just här. Så går den runt om och ner och så har du över här för att kunna fästa dörrarna i någonstans. Ja, just det. För att de jag tänkt på det fick jag ju känna på sist, de är ju ordentligt stabila men det behövs ju lite... Måste ha en, det är typ så att du kan känna här. Det känns knappt vad den sitter där inne i. Klar. Och det är samma med de andra kupéerna. Sen har ju cabrioleten har ju inte det va? Nej. Så att den håller... Den har en annan variant med stoppbåge här på mitten. Den ställer rätt över. Just och så kryssram om till. Varför? Men vad är det? Ja men den är körbar nu. Vad tänkte du åka till bilprovningen med den också eller? Den är väl besiktad till nästa år också tror jag. Ja. Corvetten har ju det ju. Ja. Så härligt. Ja men alltså helt fantastiskt. Men du, om man nu skulle bli jättesugen när man ser det här, hur otroligt skicklig du är på att skapa de här bilarna. Kan du tänka dig att gjuta en sån här kaross om någon skulle vara lite sugen? Vi har karosser som står. Det finns ett par alltså. Ja men hörni, då får ni höra av. Eller är de till salu eller är det så att du har... Ja, vi har ett par stycken. Ja, inte kanske denna, men den andra har vi. Jag har på gång nästa projekt, det ska jag berätta om senare till dig. Vi stoppar inte nu direkt, men det kommer med. Det kommer. Jag ska berätta för dig. Men vad kul. Men du, jag måste kika igen innan vi måste ju såklart ha en sista bild på SLR. En fantastisk bil alltså. En till fantastisk bil. Otroligt. Men har du varit ute och kört här runt på vägarna? Ja, vi kör runt här i kvarteret. Ja. Fantastiskt. Jag vet inte, vi kan höra om det ljud i han. Ja, jättegärna.
Vi ska se här lite. Nu är det ju en... Vad se om man kan få tag i. Man får vara... Man får nästan vara så här yogainstruktör för att ta sig in och ut i den här. Vi ska se om vi startar ett tag sedan nu, men... Elektrisk bensinpump, så jag får pumpa lite med den. Ja, han tänder lite i alla fall. Det låter bra. Ja. Vad snyggt. Alltså den är ju väldigt snygg i svart måste jag säga. Ja. Har du tänkt att ha den i svart eller? Det vet jag inte. Får se. Alla skulle ju vara silver, säger jag, men jag kan inte ha hur många som helst. Nej, men lite så. Ja, just det, för det var väl de som kallades för silverpilen. Alla Mercedes racerpilar är silverpilar. Ja. Så, men det är ju coolt med svart. Men nu måste jag ju titta för att jämföra. Alltså du har ju 2 stycken i silver och en vit. Ja. Jag tycker nog svart kunde vara bra, ja. Härligt. Men fantastiskt, nu blir man ju lite sugen på projektet. Jag hör att det finns ett par karosser över sådär. Men det är som du sa, det är ju alltså nog så mycket arbete som du redan har gjort med att liksom gjuta karossen och så. Men att hitta alla detaljer. Jag tänker alltså nu när jag ser bara vindrutetorkare och backspegel och fläkt. Det är en hel del plockjobb alltså. Jo, lite grann är det ju. Men för den andra finns det färdigt att köpa mycket nytillverkat. Det kostar ju så mycket. Så här finns ju ingenting att köpa. Nej. Till denna bilen. Nej. För det finns inga. Nej. De sålde ju en av sina massor i Tyskland ju. Mm. Hur mycket gick den för? Världens dyraste bil blev det ju. Ja. 145 miljoner dollar. Oj, jäklar! Mm. Ja, då kan man ju tänka sig att för en bil som är, vad blir det då? 1,5 miljard eller något så är helt galet. Fantasi. Ja. Men otroligt snygg. Otroligt snygg där också. Men då måste du förklara för mig, hur kommer det sig då? Alltså, vi har ju pratat om Daytonan då och vi har pratat om den där. Men nu Corden där då. Alltså hade jag sett den och den var till salu så hade jag nog köpt den också. Men vad tänkte du där? Jag menar, du har ju ändå några det är en glasfiberbilen här, va? Ja. Det är inte glasfiber. Och så, det är en god vän till mig. Han heter Leif Svensson, han äger USA-bilar. Det här skroten. Ja, okej. Han har haft den i stående många år, så liksom frågat honom att nu är det dags att sälja den nu. Nej, jag vet inte, så. Men så plötsligt nu i våras så blev det så. Släppte han ju den, för jag tycker det är en jäkla rolig bil alltså, för den är ju... Ja, och så kidnappardörrar då. Och det är ett litet baksäte. Jag trodde det var en Roadster. Det är ju fantastiskt. Och suffletten funkar och går att fälla och allting också. Ja, visst. Det är skinnklädsel i han och... Ja, men jättecool bil. Mm. Ja, men... Det var ju den här, du vet, den ingick ju, det står ju där ju, i Arborn, Dusenberg och så Cord. Det var ju, det här är ju... Ja, men jättecool. Ja, men den där, men ska du ta ut den på några träffar eller så? Jag har varit och kört lite med den här ju. Ja. Den är ju besiktad och klar och körbar den. Och men hur är den att köra då? Är den lite som en Mustang 69 sådär? Ja, det är en Bullsterbil. Ja. Visst är det. Ja, men vad kul. Visst är det, man. Men alltså du jobbar ju på, Johnny var 17. Jag blir ju lika förbluffad varje gång jag ser vad du har skapat här. Men vad är härnäst då? Det är klart det ska vara lite lack på SLR och så. Men vad tänker du blir nästa projekt då? Ja, det kanske du inte ville berätta i kameran sådär.
Det kvittar väl det. Jag har gjutit en kaross så vi kan köra och titta på. Ja. En öppen variant nu. Okej. Större än Mossbilen. Den har ju sådana här bananer efter ryggstö och allt. Va? Just det. Sen kan vi köra och titta. Så byggde jag ju en Porsche i vintras. Så jag vet inte om du ser den. Ja, du skickade bild på den. Alltså, Ja, den har vi också där på den. Nere i skogen här. Va? Så men den ska är vi körbar. åka, ner i skogen? Ja, visst. jättegärna. För den. Ja, men då ska vi se, Johnny. Nu ska vi kolla på ditt nästa projekt Nu då. ska vi se på nästa. Ja. Ska vi se. Jag tänner upp här lite. Ja, det är här du plastar. Jäklar, där är den. Jag ska tända lite om jag vet. Så Sterling Moss SLR alltså. Ja, det är den. Så coolt. Wow. Där är den. Den är ju otroligt cool. Men de här bananerna då, eller halvbananerna, är de avgjutna också eller har du liksom gjort dem på frihand? Nej. Nej, de har avgjort. Jag har ju format till detta. Va? Ja. Wow, cool. Det är otroligt snyggt. Du ser här, jag har inga bananer här. Men jag lär få sätta på om jag ska ha Corvettens. Just det, du ska köra på det. Men vad tänker du att det blir LT1? Eller C4? Ja, det är ju det som gäller tycker jag. Ja. För att det andra, det vet jag, det funkar ju bra. Va? Ja. Och här har du lite annat som står. Här är originalformen till de standardmåsvingen så kan vi kalla så är det formen här. Så kul att säga standardmåsving. Ja, det är ju så. Men sen har du då hunnit med, trots att du har gjort då 3-5 stycken måsvingar då, så hann du med ett litet hobbyprojekt här i Jag fick vintras. gå emellan i vinter med den där, ja. Vad är då det här för någonting? Det är en Porsche 356. Supersnyggt. Men och hur har du... Nej, det är klart du inte har köpt en färdig kaross. Du har ju gjort den själv såklart. Ja, Men vad så har du... det är bubblans underdel. Okej, så en bubblaplatta. Plattan där vet du, och sånt va. Så att, och så kortad då så den ja, ska... ja visst, precis som en beachbuggy, det gjorde de på sin tid Ja, också. precis. Så det här är ju... Så ser den ut i... Ja, men supersnyggt. Men var har har du haft en bil och gjutit av ifrån då, eller? Ja, Alltså karossen? ja, har vi gjort. Ja. En ny Porsche-motor, 1600 den. 12 volts växelström och allt. Snyggt. Hur stark är den då? Typ 60-70 eller vad ligger den på? Ja, 75 ska den vara på. Ja. Men jättefin. Vad har du för planer för den här då? Ska den få vara vit eller tänker du? Ja, varför inte? Vita färg, den Kanske. Ja. Hur är den att köra då jämfört med måsvingarna? Ja, det är som natt och dag. Kan Ja, såklart. Det är en folkvagn fortfarande. Men hur var det att göra den här jämfört med måsvingarna? Jag tänkte liksom Alltså det är inte svårare eller lättare att gjuta detta som att gjuta med Mercedes. Va? Nej. Här är formarna till SLR. Alla de här bitarna. Alltså hur många bitar är det i Ja, det är en väl kaross? 22 bitar till SLR där då. Okej. Skruvas de ihop till en enhet. Ja. Så då blir det som den. Ja, just det. Borta vi tittar på. Va? Jag har jiggen där liksom. Så att det här är ju... Du vet, den markluster du knappt. Nej. Det är jäkla Ja, visst, det är ju riktiga former vi gjort. Va? Så att, och då ska vi se, vilken karossbit är det här då? motorhuven. Det är motorhuven. Och hur många lager... Alltså det här är ju... Ja, det är tjockt. Det är form. Ja just det är formen såklart. Ja, precis. Men om man säger... Här har vi ju, om vi kollar på SLR:en där, den är ju lite mer naken. Nej men titta, här är en Arne Jacobsson-ägget också. Du, jag har ju de formarna. Jag köpte en plastfirma för 40 år sedan. Ja. Då följde det med. Original Ovalia heter den ju. Jag har alltså, så jag hittade formarna nu i våras va. Tänkte jag ska fan göra ett ägg, tänkte det länge sedan. Vad kul. Ja. Men för nu har vi ju, då får man ju känna lite på. Ja, det kan du känna lite grann på. Men Du ser, här ser du delningen på formarna, alla Just bitar, det. va? Alla skarvar. och hur när du då har här säger vi 1, 2, 3 bitar just precis här i alla fall. Hur får du ihop dem så att säga? Du gör det så här, man sitter på sådana flänsar, skruvar ihop dem. Okej. Wow.
Ja, men det är inget... Du får det låta som det är enkelt, men det är klart att det inte är... Det är väl enkelt Det när man skiljer kan ju det, liksom. instrumentbrädan är inte samma, det ser du va? Ja. Om du jämför med den jag Just har det. hemma, den är en helt annan denna. Häftigt. Ja, men då får vi väl se om du tar den här fina enägarkorvetten som donator eller ej. Det är ju så, jag vet inte riktigt. Vi får väl se. Hittar jag ingenting i vinter så får det väl bli den. Jag ser väldigt mycket fram emot... Jag kan visa här inne, vi har många former här inne också. Där står liksom lite, här är ju till exempel, här är dörrarna då, ytterskalen då till den SLR:en där va. De här dörrarna de öppnas ju som en Lamborghini. Okej, så... Gör upp så här. Fram, okej. Och hur gångjärn då till det? Ja, det får man göra själv ju. Och det är en riktigt sån som ser ut som snabel som går in, du vet. Som kan följa med upp hela vägen. Ja, så det är lite annorlunda den. Och här är ju skelettet till bagageluckan på den. Just det. Man får bara se till så att man gjuter in aluminium så kan man skruva i här till gångjärn och till sånt. gångjärnen, ja. Det är sånt du får tänka på innan du sätter på den. Va? Men du, den första måsvingen du gjorde jämfört med nu, den sista SLR:en. Ja. Hur många fler timmar? Tog det dubbelt så lång tid att göra den första gången eller? Nej, Det var alltså inte så. plastbiten den sitter. Jag har på med så många år. Va? Så att det är inte det. Det är inte konstigt för mig att gjuta detta eller om jag gjuter eget. Det har ingen betydelse. Nej. Så sett va. Nej. På proceduren samma. Ja. På en annan form. Jag kan visa mer former. gärna, Du vill se. gärna. Nu kan vi se om vi har ju mycket tagit hit. Så här inne har vi ju, jag har dolt med ljus. Jag kanske kan tända här. Vi ska se för här ligger ju former då. Just det, här har ju massor med formar. Här hänger på väggen också. Vad Ja. är de? Blom? Det är ju innerskärmar då va. Ja. Till... det är något ljuse. Det är ju innerskärmarna du vet att till och de där är till... Det är till måsvingen en vanlig standard. Och SLR:en har den är de vita då. Just det. De ligger där nere. Så här är ju en hel del former till allt möjligt då till... Ja, här är taket ja. Ser det ut som. Ja, det är till SLR-kupén. Vi har gjort lite extra sådana. Bra. De är ändå igång du vet va. Och där är dörrar också. Ja, där ligger en massa sånt. Ja, men är det lite så att när du väl är igång liksom att det går lite av bara farten? Ja, lite grann så här kan man ta ett par stycken extra. Va? Så har du formarna då till de dörrarna vi tittar på där inne. Va? Det är de här. Och sånt. Sen har de gjort en speciell... detta är ju till min... Till roastern va? Cabben där va? Du ser underdelen där bak. Ja, Om du vill ha avgasrören ut här i mitten. just det. De bygger ju mycket sådana här, som jag säger, fantasigrejer på massorna nu. Ja. Så har vi gjort en sån, för det är många som har tagit fram den. Det här är lite grejer till AC-Cobran och sånt, motorhuvud. Här är en stol där ser jag. Där har vi några jävlar till den här sidan. Jag vet också till någon. Men det är ju hur går det att göra saker i plast på fri hand? Eller behöver man alltid ha en form för att det ska bli så jäkla snyggt som Måste det? ha form, ja. Det är den som bestämmer. Ja. Ju finare form med blankare och allting, ju bättre blir det. Ja. Och i principen, alltså nu har ju du jobbat med det här i hela ditt yrkesliv, men principen är alltså glasfibermatta och sen plastar man och så glasfibermatta och plastar beroende på hur många... Först så målar du formen med gelkåt. Först, va? Det är nummer 1 först. Okej, och det är för att det ska lossnas? Ja, och så har du en bra slipgrund också. Direkt, alltså inte sliper direkt i polyestern. Nej, det är inget bra. Ingen höjdare så va. Så att, jag ska lägga på hur tjockt du vill ha det va. Ja. Fantastiskt. Här är ju en instrumentbräda, det ligger till kupén då. Den jag har där hemma. Just det. Så är det inte samma som den där ute. Nej, det är en helt annan. Och då så jobbar Varför de har ändrat den, ja, det är ingen som vet. Det har vi inte lyckats få reda på. Jag har några stycken sådana ligger här också. Ja, vad spännande. Ja, men då är det SLR:en. Det är härnäst. Eller tror du att du klämmer in lite som Porsche bara i förbifarten en extra bil i vinter? Eller? Nej, nu ska jag leta efter det. Nu ska jag leta efter det. För jag ska ju visa dig vad vi har med dagen ju.
Ja, får vi kika. Ja, Och då ska det vi har se- vi ju inte här va? Nej, just Nej, det. men jag ska bara släcka lamporna. Ja. Om det, Dan som vi pratar om är min och Jonnys gemensamma kompis Dan som har veteran... Ja, jag säger alltid fel. Är det veterangaraget hans firma? Ja, här i Skåne. Och han är ju superbäst i Sverige, kanske norra Europa, på klassiska Mercedes-delar. Han har hjälpt mig massor, både till muskelmärsan och min kompaktmärsa. Han har koll. jag har inte kunnat bygga bilarna utan Dan hjälp. Nej. Men ni har då ett projekt till på gång alltså? Det är en bild. Ja. Vad Vad är det kan... vi håller på med? Jag kan visa en färdig bild. Ska vi se här. Nej! Den såg jag på Mercedes-museet. För det. Men den är ju helt fantastisk. Ser ni, vänta, om du vinklar lite så. Där, det är alltså SL eller Måsvingetransporten eller SLR-transporten. Ja, rennsporten ja. Wow! Och vad ska man bygga den på för chassi då? Den är ju byggd original på Adenauer. Deras kryssram de hade. Okej. Och så pratade vi om det här och så sa Dan, jag har en sån ram. Nej. Så säger han, ja visst. Ja men vad fan, så, men hur gör vi då? Ja, jag har papporna också, skyltar allting ute så. Så, nej det är inte den, ska vi se här. Jag har några bilder ifrån vi har startat lite grann i alla fall. Kanske inte den är bäst men. Ja, det här som är lite rött där borta, vad det är original. Där har vi satt på då bakaxeln. Ja. Det är från en Sprinter. Ja, men så det är ju fördelen, det finns ju mycket. Och där har du skivbromsar bak då va? Ja. Och så har du 5-bultade plåtfälgarna på denna varianten. Wow. Vi ska se om jag har något mer. Vi har tagit många bilder, det är lite svårt att se vad det är för någonting. Men man ser ju grunden, det har ju kommit en bit i alla fall. Det som är brunt är ju Adenauer-biten. Ja. Så förlänger vi det nu. Så ska SFR kommer ju nu och ska godkänna detta. Ja. Peder Lamberg kommer dit. Ja. Men du, vad ska ni göra formarna till den på då? Hela hytten är ju bullen, 180. Ja. Som de har använt. Och så, då så kapar man skärmar och drar ihop den. Ja. Sen grillen, det är ju 300. Jaha. Det ser du här, ska vi se här. Så det blir lite gott och blandat från hela... Ja, det är det ja. Det ser man det. Ja. Får jag lite skärpa så vi känner det. Ja. Och jag har ju en sån grill hemma där. Ja, men och så bakljusen till denna är också 300. Ja, vilket måste vara världens lyxigaste biltransport. Ja, det är klart det. Den gjorde 170 med en bil på flaket. Den hade ju 300 som motor original också. Oj! Ja. Jäklar. Ja. Men det finns, alltså jag vet, den finns ju där på museet men det kan inte finnas många sådana. Jaleno har en. Ja. Kopia. Såklart. Ja. Men dieselmotor är visst. Ja. Men vi ska göra en. Och bakänden på den SLR:en där. Nu ser man ju inte det här men det tänker vi använda kanske på denna lastbilen. För den är ju rund där bak va? Just det. Men vilket projekt. Ja men det ser vi fram emot. Fast det kanske tar ett par år till innan den är klar. Vi ska köra Dan. Han har lovat att vi kör över vintern. Så nästa år ska man köra bara. Ja men då så. Men ska vi boka in en träff då till våren då kanske? Ja, i alla fall på sommaren. Säkerhets skull. För jag har skaffat grejer. Jag har skaffat en Chevrolet V8. Automatlåda och allting har jag till den. Va? Jag ska ge en V8 i den ju. Och sånt va. Sen resten har Dan lovat att det fixar han. Men och då har du ju 4 stycken då, snart 5 stycken SLR. Måste ha något att köra skiten på ju. Ja, precis. Det är kul med lite. Ja, men tack så jättemycket Johnny. Så det blir speciellt va. Det ska bli skitkul att se. Ja.